Agronomen Åke Gullander kom till Borarp som arrendator 1926 och blev 13 år senare ägare till godset. Han hade studerat vid Göteborgs handelsinstitut och avlade agronomexamen i Alnarp 1922 och det var efter att han praktiserat inom jordbruk i Halland, Skåne och Södermanland som han kom till Borarp. Jordbruket fanns i ådrorna. Hans far hade en tid ägt Göingegården utanför Varberg och hans farfar var bonde utanför Göteborg. Åke Gullander hade på 1930-talet kämpat för jordbrukarnas överlevnad och var med om att bygga upp den svenska jordbrukskooperationen och LRF-rörelsen där han också var vice ordförande mellan åren 1957 och 1961. Bilden är från LRFs 40-årsjubileum. På fotot av den första styrelsen sitter Åke Gullander längst till vänster med Gustav Hermelin och Anders Månsson till höger. 30 år tidigare gick han också i spetsen för det så kallade smörtåget, en aktion som utgick från Falkenberg till Göteborg, där en kortege bestående av ett 30-tal lastbilar var försedd med reklamskyltar med uppmaning till allmänheten att äta smör istället för margarin. 1933 importerade en affärsman havre som såldes till lågt pris till de Halländska bönderna trots att det odlades gott om havre i länet. Genom det så kallade Havreupproret i Halmstad hamn, en aktion som leddes av Åke, lyckades man stoppa importen. Åke Uglander skrev artiklar i tidningar och tidskrifter samt var redaktör och ansvarig utgivare för Halländska Lantmannatidningen. Åke gav även ut ett flertal böcker.